Ja, men vad bra. Då säger vi så här att vi välkomnar er allihopa till det här webbinariet som handlar om blåljus i hela landet. Och det är ju som nog många av er känner till en del i Landsbygdsveckan som vi hade invigning på igår och kommer att pågå hela den här veckan då med fantastiskt många olika intressanta aktiviteter och webbinarium. Och vi hoppas såklart att ni ska tycka att det här webbinariet också är intressant. Det är en väldigt viktig och angelägen fråga som vi pratar om när det handlar just om blåljus i hela landet. Med mig idag så har jag då min goda medarbetare Josefin Hed som har skrivit rapporten, som är rapportförfattare. Och även då Rickard Andersson som jobbar i Region Kronoberg. Så att de kommer att komma in alldeles strax och prata mer om vår balansrapport, men också såklart om då Rickard direkt från verkligheten. Så att jag hälsar er också välkomna till det här webbinariet. Jag tänkte dock inleda lite kort med att säga att vi kommer att spela in det här. Så att ni som vill ställa frågor och så vidare och inte synas på bild på slutet, ni är medvetna om att ni blir inspelade. Men vi kommer såklart att släppa in frågor på slutet. Det är också så att ni får gärna skriva frågor i chatten under mötets gång och så ska vi försöka besvara dem efter vi har haft presentationen. För vi vill såklart också ha en dialog med er som deltar. Jag tänkte ändå börja i kanske en liten annan ände. Hela Sverige ska leva är en riksorganisation som organiserar byaföreningar, samhällsföreningar, idrottsföreningar, hembygdsföreningar, alla som jobbar med lokal utveckling runt om i hela Sverige. Vi har ungefär 5 000 lokala utvecklingsgrupper som är medlemmar hos oss och vi har även medlemmar som är från olika typer av riksorganisationer som är de som stöttar vårt arbete och som delar vårt syfte, det vill säga att hela Sverige ska leva. Vi är en distansarbetsplats så att vi sitter på olika delar nu och sänder det här, vilket ju har förbättrats med de digitala möjligheterna. När jag började för Hela Sverige ska leva, det är 2015, så kändes det som att det var angeläget att lyfta olika typer av frågor. Jag hade tidigare varit kommunstyrelsens ordförande och jobbat med politiken men också som kommunikatör. Jag inser nu att jag kanske inte har sagt vad jag heter. Så jag gör väl det då. Jag heter Therese Bengard och är som sagt verksamhetschef för Riksorganisationen Hela Sverige ska leva. Jag hamnade då i olika typer av situationer där man, du vet så här, det blir mycket känslomässiga argument, men vi kanske inte alltid hade den där statistiken och faktan kring de här frågorna. Och då kom idén upp att vi kanske ska göra kortfattade rapporter som har just med våra frågor att göra, det vill säga balansen mellan stad och land. Hur ser resursfördelningar ut? Hur ser möjligheterna till tillgänglighet ut och så vidare? Och framför allt då har ju vi kollat då på en statlig nivå, för det är där vi vill vara med och påverka. Så att då kom den här rapporten av då olika typer av balansrapporter. Vi har släppt 9 stycken och det här är då den nionde som vi ska grotta ner oss mer i som handlar om blåljus. Vi har pratat om allt från kultur till hållbarhet, till befolkning, till infrastruktur. Så att är ni intresserade så finns alla våra balansrapporter på helasverige.se. Det är som sagt väldigt lite debatt i dem utan mer en bild över hur helt enkelt de olika förutsättningarna i Sverige ser ut. En aktuell fråga som dök upp framför allt skulle jag säga både i valrörelsen men också därefter har ju varit just det här med möjligheten till att känna sig trygg. Och vi tyckte att det kanske också blev ett ganska starkt fokus på storstäderna och storstädernas problem i det här. Och då ville vi också balansera den bilden med att säga att det finns utmaningar även i andra delar av landet som ser annorlunda ut när det gäller just trygghet.
Och det vi har kollat på då, det handlar ju framförallt om då tillgängligheten. Blåljus är ju speciellt för det är både från den statliga hållet och polis. Det är från den regionala delen, tidigare landstinget, så handlar det om sjukvård och ambulans och så vidare. Och sen då på den kommunala nivån så är det räddningstjänst. Så att det är tre olika huvudmän, olika pengapåsar och också olika prioriteringar i det här. Jag brukar vara ironisk och säga att polisen har för länge sedan då försvunnit från min del av landet där jag befinner mig i. Jag bor i Jämtland i Ragunda kommun i Hammarstrand. Ambulansen finns faktiskt i min hemkommun, men det är stora ytor att täcka. Och räddningstjänsten är ju den som finns absolut i störst tillgänglighet. Och det kommer ju balansrapporten också visa att det är många delar att det är i väntan på ambulans, det vill säga att räddningstjänsten kommer ut. Så att jag tänkte nu att jag skulle lämna över ord och bild till Josefin, så ska hon få presentera de siffrorna som vi har visat i balansrapporten. Och sen så ska vi ha ett litet samtal med Rickard och er andra efteråt. Så att jag lämnar över ord och bild till dig, Josefin. Varsågod. Tack så mycket. Jättekul att få köra webbinariet på Landsbygdsveckan. Jag tänker många av er som är här är kanske, jag gissar, alltså jobbar med landsbygdsutveckling på olika sätt. Och då är ju de här frågorna inte det vi brukar prata om mest. Eller hur? De flesta, det stack ut lite från de andra seminarierna på Landsbygdsveckan. Men det känns ju bara kul att få bidra med någonting som är en fråga som vi kanske inte är experter på, men därför känns det också extra kul att ha med Rickard på slutet så att vi kan få en rapport från verkligheten i de här frågorna. Blåljus i hela landet. Trygghet ska inte vara en fråga om adress, oavsett om du bor i en förort eller i en landsbygd, eller hur? När vi ringer 112 och verkligen behöver hjälp, då vill vi att den ska komma så fort som möjligt. Och det är klart att det spelar roll om vi bor granne med ambulansstationen eller om vi bor en bit ifrån. Men det är ju egentligen en politisk, kanske lite moralisk, filosofisk fråga också. Hur stor roll ska det spela? Och hur stor roll spelar det? Det ska vi försöka svara på nu i den här dragningen nu. Jag tänker att jag gör lite nedslag i rapporten. Och jag gissar att många av er kanske redan har kollat på rapporten. Eller tänker göra det här direkt efter webbinariet. Så då kan ni få en lite större bild också av om det är någonting som ni tycker ska fördjupa oss i. Så. Kort först bara, som Therese sa, det blåljus, med det menar vi räddningstjänst, ambulans och polis i den här rapporten. Sen använder vi mycket begreppet responstid. Det är alltså tiden från mottaget larmsamtal till att första resurser på plats. I kommunikationen kring balansrapporten har vi använt begreppet väntetid för att det var lite mer intuitivt så, vad det betyder. Men vi menar alltså samma sak med det. Och det här anges som mediantid i minuter. Och då får vi lite repetition av mellanstadiematten här. Vad är median? Jo, det är då mittenvärdet, inte medelvärdet av alla utryckningar. Utan det är mittenvärdet, så att det är alltså hälften av alla utryckningar som har gått snabbare än medianen. Och hälften har tagit längre tid. Vi vet inte hur mycket snabbare eller hur mycket längre tid det har tagit. Så det kan finnas vissa så kallade outliers, att det är vissa utryckningar som tagit mycket längre tid. Det vet vi inte i den här statistiken som vi har tillgång till i rapporten. Här kommer en SIFO som vi gjorde för ganska precis ett år sedan. Om du skulle vara i behov av polis, brandkår eller ambulans där du bor, är du orolig över att de inte ska hinna fram i tid? Och då ser vi här att de som bor på orter där det bor fler än 3000 invånare, de är mindre oroliga än de som bor på mindre orter. Och det här var ju lite av en startpunkt för oss också, att se så här, okej, folk är mer oroliga. Finns det fog för det? Behöver man vara mer orolig? Behöver man inte det? Men så här såg det alltså ut då för ett år sedan. Och som sagt, väntetiderna har ju inte minskat, så att det kanske inte finns anledning att vara mindre orolig i alla fall.
Och här ser vi en karta med alla kommuner. Där ambulansens responstid är 15 minuter eller mer. Och ju mörkare grön, desto längre responstid är det. Och det här ser vi ju att som vanligt så är de norra delarna av Sverige lite mörkare gröna än vad resten är. Vilket betyder att det är lite längre responstid. Det är ju väldigt stora ytor som man ska täcka där. Mm. Men det som är intressant är också att det går inte snabbast i de allra största kommunerna. Alltså typ Stockholm, Göteborg och Malmö. Så det är inte där man ska bo om man vill ha de allra snabbaste ambulanserna. Utan de kommuner som har kortast responstid, det är egentligen kommuner i mellansegmentet, ganska små kommuner, men som också då såklart är ganska har hög tätortsgrad. Alltså att de flesta bor ganska nära varandra, framförallt nära stationen. I toppen brukar typ Karlskoga, Motala, Tranås, även Avesta som jag bor i brukar ligga i toppen. På de som har kortast responstider. Och då kan man fundera på varför det ser sämre ut i storstäderna. Och där, det vet man faktiskt inte riktigt. Det verkar inte som att någon har liksom de enkla svaren på det här. Men en fråga är ju då trafiksituationen. Att det ofta är att man kan fastna. Det är mycket ombyggnationer och mycket trafik helt enkelt. Vi går vidare till räddningstjänsten. Här har vi lite statistik över antal utvecklade bränder per 1000 invånare. Och här ser vi att landsbygdskommunerna ligger i toppen. Jag vet ju inte exakt vad det beror på, men du har ju en... Det hänger ju ihop med responstiden, att det tar längre tid att åka ut, och då är det klart att det hinner brinna längre. Mm. Räddningstjänsten generellt har kortare tider än vad ambulanserna har. Vilket vi misstänker har att göra med att det finns liksom fler brandstationer. De ligger ofta lite mer lokalt. Är aningen mer närvarande. Mm. Vi går vidare till polisen. För polisen så finns det faktiskt inte någon offentlig statistik över responstiderna. Och det är väl en säkerhetsfråga att man ska inte veta hur lång tid det tar för polisen att komma till olika utryckningar. Så det vet vi, det har vi inte kunnat ta med i rapporten. Så istället så valde vi att titta på hur många poliser som finns på olika platser. För att ändå få någon slags uppfattning om hur närvarande är polisen och hur snabbt kan den tänkas komma. Och här ser vi då, den här kartan är ju otroligt tydlig. Här visar vi antal poliser per län. Ju mörkare desto fler poliser. Och här ser vi då storstadslänen är ju väldigt mycket mörkare. Men även om man tittar inom här så är ju de centrala kommunerna de som har allra flest poliser. Och det är klart att det finns ett samband där att det är fler brott som begås i dem. Större städerna. Så på så sätt kan man ju säga att det är rimligt att det finns fler poliser där. Men om vi tittar på nästa bild här så ser vi att det kan vara otroligt glesbefolkat med poliser. På den här kartan så ser vi samma kommuner ungefär som hade längre responstider där med ambulansen. Mörka här med polisen också. Och här visar vi... Här är liksom bakvänt då, antal kvadratkilometer per polis i kommunerna. Så man kan se då att en polis ska i vissa fall täcka 4000 kvadratkilometer. Då tror jag att alltså den kommunen så är det två poliser då som ska täcka. Så det är, då kan man fråga sig om det är det rimligt att tänka sig att man ska ha, att det ska vara så glest. Att ytan ändå spelar roll och platsen ändå spelar roll. Så kommer vi till den sista bilden jag tänkte visa här nu innan vi drar igång diskussionen. Och här handlar det då om förändring av responstider mellan 2011 och 2022.
För så är att responstiderna ökar i nästan hela landet i alla typer av kommuner. Men allra längst ökar de i många kommuner där det redan är väldigt långa väntetider. Pajala till exempel är högst upp på listan över responstider och också högst upp på listan över ökning av responstider. Sen finns det vissa kommuner som är med i toppen som inte alls var där 2011. Och där handlar det ofta om till exempel att det har försvunnit en ambulans eller man har tagit bort en ambulans eller något liknande. Att det ändå skett något drastiskt i förutsättningarna. Det är bara 24 kommuner som har minskat sina responstider sedan 2011. Det är de här ni kan se, det är några små, några få gröna fläckar här. Och det är de då som har minskat sina responstider. Och ni ser den här allra grönaste fläcken, det är där vi har Rickard med oss. Så jag lämnar över till Therese. Ja, precis. Stort tack Josefin för en bra dragning. Och vi sökte som sagt med ljus och lykta efter en grön kommun som hade gjort någonting rätt. Och vi hittade som sagt Lessebo där Rickard Andersson då är verksam på ambulansen. Så jag tänkte först att du kunde få presentera dig lite grann så att folk vet vem du är och vad du gör innan vi börja grilla dig hur ni har gjort detta. Ja, jag heter Rickard Andersson. Jag är IT-ansvarig i Region Kronobergs ambulansverksamhet. Så att jag jobbar inte specifikt i Lessebo. Lessebo är en av 8 kommuner i regionen. Jag är ambulanssjuksköterska i botten, även systemvetare och har jobbat som IT-ansvarig i nästan 20 år. De senaste 10 åren så har jag jobbat bara i heltid med detta. Så numera så jobbar jag inte kliniskt alls sedan ett par år tillbaka innan jag jobbade lite grann på sommarna. Nu är det bara IT som gäller. Det är en verksamhet som ständigt ökar på alla platser i samhället och inte minst i denna sortens verksamhet. Mm. Ja, varmt välkommen till vårt webbinarium. Jag tänker kort kanske du ska få börja med att reflektera över rapporten och de siffrorna. Känner du igen, jag menar du har jobbat i den här branschen väldigt länge. Känner du igen bilden eller är vi ute och cyklar? Jag känner igen bilden. Jag utgår bara från min egen region kan man säga. Mm. Och här ser man ju, man ser jättestor skillnad i responstid. När ni pratar om responstid så pratar ni om hela från när man har ringt SOS till att vi är framme hos patienten. Det är det man räknar på. Själva i organisationen så räknar vi ju ganska mycket på från att vi har kvitterat ärendet till att vi är framme. För det är våran tid. Den första tiden av responstiden är ju SOS-tid ju. Men man ser ju stor skillnad ifall man jämför de stora orterna här så är det ju framförallt Ljungby och Växjö. Där har man ju mycket, mycket snabbare responstid. Och sen ifall man tittar på sådana här landsortskommuner som till exempel Lessebo. Men norr om Lessebo finns en kommun som heter Uppvidinge som har allra sämst tider. Och då kan man titta lite grann på vad sådana här saker beror på. När det gäller Lessebo så är det inte så svårt, det kommer vi till sen. Men det kan vara så här till exempel som i Uppvidinge så har vi en dygnsbil och en dagbil. De är belägna i en ort som heter Lenhovda. Och de har 2 mil till, det är en av 2 större huvudorter kan man säga. Och den andra stora huvudorten heter Åseda och de har säkert en 20-25 minuter dit. Men hälften av de ärendena som kommer till stora orter är ju då i en annan större ort. Liksom. Så att då blir det så automatiskt. När det gäller Lessebo så var det ju så att 2011 så hade vi, eller fram till 2011 så hade vi ingen ambulans alls i Lessebo. Och sen kan man ju också säga att ha en ambulans är egentligen ingen kommunal angelägenhet på det sättet, utan regionen ser ju till hela sin befolkning om man säger så. Man såg ju att det fanns, vi hade ett problem i Lessebo och det borde inte bara på Lessebo för det borde också en hel del på de
kommuner som låg både norr om och söder om. Att skulle vi sätta dit en ambulans i Lessebo så skulle vi få lättare att nå de patienterna som behövde hjälp även norr om och söder om, ifall det då redan var tomt på ambulans där, att den ambulans som fanns där var ute på uppdrag. Så att då skaffade vi en dagbil till Lessebo 2011, och då plockade man en dagbil ifrån någon av de här två kommunerna som antingen låg norr eller söder om. Och sedan, anledningen till att inte ni ser någonting på de siffrorna ni redovisar, det är ju att den var där bara vardagar och bara dagtid. Så det når inte upp till medianen liksom. Så att där händer det ingenting på medianen. Sedan så skaffade vi en dygnsambulans till Lessebo 2018, och då var den i huvudorten i den kommunen. Då höll vi till på räddningstjänsten. Och då så blev det troligen rätt så stor skillnad. Nu har jag inte tittat på och jämfört just dem. Men sedan 2022, två senare, så skaffade vi byggde vi en ambulansstation i Hovmantorp som ligger någon mil väster om Lessebo. Och skälet till att vi la den i Hovmantorp var att den skulle ha närhet till dels Lessebo. Det är samma sak där. Hovmantorp och Lessebo är ungefär lika stora, så att det spelar ingen roll ur den synvinkeln. Och att man då skulle nå de andra kommunerna eller befolkningen i de andra kommunerna, både Uppvidinge och Tingsryd, på ett bättre sätt om det är tomt där. En annan betraktelse som man kan göra, som jag bara märker i min region i de olika kommunerna, det är ju att olika kommuner ser olika ut befolkningsmässigt, kanske inte att man är äldre i någon kommun eller så här, men om man tittar på Lessebo till exempel, så bor väldigt många människor i tätorter. Och även om det är mindre tätorter, om man jämför mot till exempel, jag har jobbat ganska mycket i en kommun som heter Tingsryd, som ligger söder om, där är det mycket, mycket mer landsbygd, man bor mycket mer på landsbygden, och då är det också ett skäl till varför det tar längre tid att ta sig till dessa orter eller till dessa patienter. Lessebo är gammal arbetarkommun med mycket glasbruk, det finns pappersbruk i Lessebo, och så många har centrerat till specifika orter. Och det gör också att när man väl är på, när man har, som vi har gjort nu, att det finns en ambulansstation där, så når man dessa människor snabbare. Och det är också en förklaring till varför det råkar bli så att det har ökat, eller att responstiden har minskat. Nej, men det blir ju så, det blir ju väldigt tydligt på något vis, och det har ju vi sett att sätter man in extra resurser såklart, så minskar responstiderna. Det säger ju sig självt egentligen. Det jag är lite intresserad av också, det här med, det är såklart en kostnadsfråga också. Annars så skulle man ju som sagt kunna ha ambulanser och räddningstjänst precis överallt. Har du någon uppfattning om ungefär vad kostar det att sätta in en extra ambulans? Ja, det kan jag nog inte svara på så här på rak arm, men man kan nog säga att för att driva en ambulansstation med en dygnsbil krävs nog runt 15 personer, någonting sånt, 12-15 personer någonstans i de krokarna. Och sedan är det ju ambulansstation, och sen så är det ju en bil, och sen är det ju liksom. Men hos oss är det så här att vi jobbar ju i Region Kronoberg, och alla tillhör ambulansverksamheten, så man är inte, nu är de i och för sig anställda, man har en hemstation, men man är ju inte anställd på den ambulansstationen så att säga. Men någonting i den. Minst 12 personer, eller vänta, nu tänker jag nog lite grann på de två i Tingsryd och en dagbil också, men ja, jag kan inte riktigt. Jag tänker, var du med i hur resonemanget kring, för det är ändå politiken som avsätter resurser och gör prioriteringar. Fanns det en diskussion kring det här också? Fanns det ett uttalat att vi måste förbättra det här? Eller var det en tjänstemannaprodukt? Eller hur? Nej, men så var det ju att när man visar att det finns en del... Man visar att det finns en del av regionen där man har mycket sämre tider helt enkelt. Då blir det ju en politisk fråga av det. Däremot så är det ju tjänstemannabeslut att tala om var ska denna finnas för någonstans. Och just inne i Lessebo så hade de ju naturligtvis velat att den skulle vara i Lessebo, men regionen
eller vi ser det som att den står bättre en eller två mil väster om, av olika skäl, det som jag pratade om, att man ska kunna nå kommunen under och kommunen över, och man ska även nå huvudstationen i Växjö, för att är det tomt i Växjö så är det ännu värre än att det är tomt i Lessebo, för att där bor det 70-80 000 personer istället för tre liksom. Så man måste ha en annan syn på det också, inte bara det är inte en kommunal angelägenhet så att säga, utan det var det, och det, man, i och för sig så var det nog uppe på tapeten att Lessebo kommun hade ingen ambulans, men så ser inte regionen det riktigt, även om det kanske var, det var en diskussion som fördes, men det handlar mer om var finns folket oavsett vilken kommun man är i så att säga. Och då var det för dåliga tider i det här området, och då så passade den bäst där den hamnade så att säga. Och då gör man ju mätningar innan, då har man olika dataprogram som man simulerar var den står bäst. Och sen tittar man ju även på vad andra larm har varit tidigare och så här då. Jag tänkte innan vi ska släppa in lite fler frågor, så skulle jag bara, för när vi har pratat om det här så har vi också sagt att en ambulans idag är ju, det finns ju några som tänker att det är mer bara en sjuktransport, det vill säga du vet, du blir på något vis dålig och sen ska du ta det till sjukhuset och det är den transporten, och traditionellt sett, eller för länge sedan, så var det väl mer så. Men vi förstår nu är ju att ambulansen är nästan som ett minisjukhus när man kommer ut, att det finns mycket mer resurser i den, vilket också skulle innebära att du kan göra snabbare insatser som faktiskt i förlängningen både absolut rädda liv, men också kanske minska då vårdskador och så vidare som kan få effekterna. Det är helt riktigt att nu är vi mycket mer en rullande akutmottagning. I våran region så har vi ju minst en vidareutbildad sjuksköterska i varje bil. Ambulans, som jag är då ambulanssjuksköterska, eller en narkossköterska. Och det finns en i varje bil. Och ofta är man ju två sjuksköterskor i bilen också. Och sedan vi har de läkemedel som vi behöver i det akuta skedet. Så att det är helt riktigt. Vi har ganska mycket annorlunda patienter mot vad man hade när jag började arbeta för 20 år sedan. Nu har man mycket mer psykiatrisk sjukdom och så det är någonting som vi tittar ganska mycket på. Vi har faktiskt psykiatriutbildning idag, eller haft ett par veckor här nu. Vi får ständigt ökade, det blir ständigt fler ärenden. I min lilla region hade vi förra året 25 000 ärenden. Och det är fördelat då på en vanlig dag så är vi 16 bilar som rullar i den regionen. Så det är ganska mycket. Och vi lämnar hemma jättemycket fler patienter idag. Bortåt 25-27% lämnar vi hemma för egenvård. Och det kräver också ganska mycket professionalism och utbildning för att kunna göra den bedömningen så att säga. Men det är helt riktigt att det är stor skillnad mot vad det var på 80-90-talet. Och det är ju som sagt, precis som du beskriver också, att verkligheten ser annorlunda ut. Jag tänkte på det när man pratar om det här med nu då, vi har visat på balansrapporten på hur poliser är fördelade. Och nu senast på radion igår så hörde jag om den här särskilda insatsen som kallas Frank, där man då också har dränerat resten av länens poliser till Stockholm för den här brottsvågen som finns i Stockholm just nu. Så att verkligheten förändras ju och man måste anpassa det, absolut. Och det innebär ju att grund och botten... Nu får Rickard besök helt plötsligt mitt under ett webbinarium. Precis, mitt i. Ja, precis. Det är inte lätt att vara med. Nej, och jag hörde att du satt i ett öppet kontorslandskap annars, så att du fick låna chefens rum för att göra det här. De stör dig i alla fall. Jajamän. Det är inte lätt. Jag tänkte med det, jag ser inte att det har ställts några frågor i chatten, men jag skulle ändå vilja släppa in om det finns några frågor från våra deltagare också, så släpper vi in det, och är det inte så tänker jag att jag kan fortsätta att ställa några frågor så. Men ni får jättegärna
kommentera eller reflektera eller ställa en fråga. Precis, också gärna dela med sig, tänker jag, reflektioner från resten av landet. Nu har vi ju hört en del om hur det är i Kronoberg. Om man inte har någon specifik fråga, om man vill dela med sig av det. Vi har ingen som vågar idag. Eller så är vi väldigt tydliga. Ja, det är de två varianterna man kan se. Nej, men det verkar inte som vi har så mycket frågor. Jag tänker, Josefin, när du gjorde den här rapporten, fanns det någonting som du kände att du blev förvånad över? Utan att lägga orden i munnen på dem, men jag tycker att när vi gör de här olika balansrapporterna så ser vi att just den typen av organisering vi har och de strukturer vi har går igen i balansrapporterna. Och det mönstret kunde vi väl se i den här också, när det gäller att man oftast räknar demografi och antal personer snarare än geografi. Men så det är ju jättetydligt såklart att det är mycket längre tider i de kommuner som båda är glest befolkade men också ytmässigt stora. Och det tänker jag så här, jag tänker att det är ju en slags urban norm som vi har köpt allihopa, att vi tycker allihopa att så här, nej, men det är inte rimligt att ha en ambulans varannan mil eller någonting. Vad man skulle behöva ha för att ha riktigt, liksom, jag tänker så, hjärtstopp är väl det man brukar ta som exempel som det mest kanske akuta tillståndet där varje minut verkligen spelar roll. Så då tänker jag, om vi skulle ha en målsättning att alla som befinner sig i Sverige ska kunna räkna med att få akut sjukvård inom en viss tid. Så då skulle vi behöva liksom så placera ut så. Och det skulle ju kosta jättemycket pengar. Så någonstans har vi ju kommit överens om då att det inte behövs riktigt, utan att vi lägger krutet där det bor flest personer. Sen tycker jag att det är intressant att fundera på, ja, hur har det blivit så? Måste det vara så? Och var exakt går den där gränsen för liksom, när man får skylla sig själv för att man bor för långt bort från liksom välfärden generellt och sådär. Det brottas ju vi med i många olika frågor. Så vad ska gränsen gå för liksom att man ska ha på något vis en samhällsservice eller en trygghet och sådana frågor. Sen tyckte jag en sak som var väldigt talande också, det var ju det här att om du har en sak som liksom gick igen i alla kommuner då som hade, ja nästan alla, inte, det såklart, finns såklart alltid undantag, men de kommuner som hade då minskat sina responstider, så var det ju nästan alltid så att man hade placerat ytterligare en ambulans, och ofta då i en del av kommunen som inte var centralorten då, utan kanske var så strategiskt placerad så att den nådde fler och så. Så det, ibland kan det vara så att vi håller på att fundera på att försöka komma på massa innovativa lösningar, och sen kanske det är den här på något vis dyrare, men också så här, ja, det är klart att det är så. Att sätter man en till ambulans någonstans där det är just nu långt till ambulansen, så får man bättre tider. Det kanske inte är svårare än så. Och vad krävs då? Det krävs mer folk. Det vet vi att det är brist på redan idag. Det krävs också mer pengar egentligen för att betala för ambulanser och den här personalen. Och det såg ut som att det gick igen. Och då kommer jag också förstå att det är liksom i de kommuner som kanske har en eller ett par kommuner med väldigt långa responstider, att det är de regionerna som har möjlighet att sätta in en till ambulans. Om vi tar Västerbotten och Norrbotten, där det är väldigt många kommuner i regionen som har väldigt höga responstider, då blir det plötsligt väldigt många ambulanser man skulle behöva sätta in för att få ner responstiderna. Och de resurserna finns nog helt enkelt inte, som det ser ut idag. Så det är frågan om, måste det vara så? Hur skulle man kunna göra det på ett annat sätt? Tänker lite grann på de absolut allra mest akuta som vi pratar om, hjärtstopp. Där har man ju egentligen till stor del gjort en annan lösning. Sen så kanske det inte fungerar överallt, men där har man ju detta som kallas för IVPA, att räddningstjänsten åker ut, för de är ju placerade
mer frekvent så att säga i kommunerna. Mm. Men även det här, vi har ju håller på här med sms-livräddning. Alltså mm. man har en app i mobilen och sen åker man iväg och hämtar en defibrillator och kommer till patienten och det går till flera. För jag tror att att skaffa hur många ambulanser som helst, det är egentligen inte lösningen heller, för bor man tillräckligt långt ut och jobbar på ambulansen och inte har några ärenden, då tappar man ju även i kunskap liksom. Alltså det blir ett bekymmer där också liksom. Det är ju lite grann som att man, det finns ju en massa BB-avdelningar som har varit tvungna att läggas ner för man har för få förlossningar. Bland annat hade vi det på vårt ena sjukhus i länet. För det var, Socialstyrelsen tyckte att ni har för få förlossningar så man klarar inte av att hålla kompetensen. Så det är också en fråga i det, så att man behöver se det också så att säga. Mm. Att lösningen är inte alltid mer vård liksom, utan ibland så, och det är ett visst sorts larm som vi verkligen behöver komma snabbt, och det är ju hjärtstoppslarmen. Mm. Och då får man försöka finna andra lösningar för det. Nej men så är det ju. Man måste ju organisera det på ett smart sätt också, och där är ju också det vi brukar se mönstren i, att det är oftast civilsamhället eller andra då som tar ansvar för de här delarna. Men när det gäller kultur så gör man sina egna kulturarrangemang, och när det gäller det här så, som sagt, så kanske man i bygdegården har en hjärtstartare, eller att man går en HLR-kurs för ett studieförbund och så vidare. Och det kanske också skulle vara en av de bästa insatser man kunde göra, att alla i Sverige går en kurs i HLR, eller att man också har fler hjärtstartare. Finns det tillräckligt många så kommer de vara bra mycket tidigare än ambulansen, även om ambulansen skulle finnas där varannan mil liksom. Och nu är ju det utåkar naturligtvis, men det, jag tror ändå att man är lite grann på rätt väg i alla fall. Sen kan jag förstå att man känner sig bortglömd i landsbygden i och för sig, men det är men ser man det till hela riket så att säga, så tror jag ändå att det kan nog ändå rädda ganska många liksom, det tror jag. Birgitta räcker upp handen, så jag tänker att vi släpper in dig. Varsågod. Jag funderar på hur det blir nu med det här nya som EU har kommit, mer arbetstider inom ambulansen. Du tänker på arbetsdirektivet? Det blir spännande att se 1 oktober. Ja. Ja. Nej, men det går ju åt mera folk, gör det ju. Ja, det där är schemamässigt är det ett jättestort bekymmer. Och det går åt fler folk, och det går åt bra mycket fler pengar också för den delen, eftersom att det blir så. Så att jag sitter inte med svaret på frågan. Absolut inte. Det kommer bli bekymmersamt. Absolut. Nej. Ja, och det handlar inte bara om ambulansen. Det handlar om räddningstjänst. Det handlar om sjukhus. Det handlar om andra typer av... jag såg ett reportage uppifrån en LSS-verksamhet i Strömsund som skulle få mycket sämre förutsättningar. För de ville jobba på det sättet som idag. Så att det är ju... det är faran ibland när man försöker få en mall som ska passa i en hel världsdel i princip, så försöka få det att passa de svenska förhållanden kontra kanske då ett land som är ett pytteland, typ Danmark, som ryms i en del av norra Sverige, om vi säger så. Så att och där så säger vi också så att vi tycker ju att man ska kunna hitta individuella lösningar. Alltså både för våran del då, i olika typer av kommuner, bara i Sverige skiljer sig jättemycket. Och då borde man också kunna ha i olika EU-länder olika typer av regler. Så att, ja, det är en utmaning. Och det skiljer sig väldigt mycket belastning också. Om man bara tittar på ambulansstationerna så skiljer det sig belastning ifall man är på en satellitstation mot att man är inne i en stad så att säga. Det är ju, här inne i Växjö så åker man ju inte jobba dygn. Alltså det
det är för mycket liksom, och absolut inte i storstäderna. Det går liksom inte, men när man är som i Lesbo till exempel, så skulle det egentligen gå alldeles utmärkt. Mm. Nej, men det är det jag menar, att då hitta de smarta lösningar som passar just den platsen är ju det vi försöker förespråka, än att allting ska vara lika. Sen så kan man prata om likvärdighet då, att man har möjlighet att faktiskt få vård överallt eller trygghet överallt. Men hur man organiserar det, det behöver inte vara likadant överallt. Så. Ja, från Louise. Ja, precis. Har vi också en gul hand? Ni har gula händer allihopa idag. Varsågod, Louise. Ja, hej. Louise heter jag, bor på Ormön i Uppsala län i skärgården. Vi har inga färjor eller passbåtar, utan vi åker själva när vi ska någonstans. Men hos oss så funkar det ju ganska bra sommartid i alla fall. För då samarbetar ambulans och så med sjöräddningen, så att de brukar komma och hjälpa oss och så, men vintertid är det ju sämre, för då sjöräddningens båtar har vattenjet, så de kan inte köra när det blir mycket snö och sörja och så i vattnet, eller när det blir för mycket is och sådär, då funkar inte det. Men jag tycker det är viktiga frågor. Men ringer man 112, då brukar de, alltså fågelvägen, så är det ju inte så långt från Uppsala, men så att de brukar ju skicka en helikopter om någon har fått en stroke eller något sånt. Men problemet är ju om det är dåligt väder eller något sånt då. Så att det är liksom olika förutsättningar på olika ställen, och som du sa, jag tycker det var jättebra att alla platser i Sverige har ju liksom sina egna förutsättningar, så att säga. Nej, men det blir ju väldigt tydligt. Har du på ett webbinarium? Nej, men bra att få en överblick på något vis, att det ser väldigt olika ut i Sverige. Och som sagt, skär. Jo, precis. För som jag... Ja, nej, men det jag vill säga i alla fall är just det här att man, vi här på öarna då, jag har försökt att räkna efter hur många vi är som bor året runt då på öar i Uppsala län, alltså ute vid kusten. Sen kanske det bor folk i Mälaren också på de öarna, men vi är ungefär 50 som är skrivna här. Men det är ju liksom många fler som egentligen vistas här, som är ute varje helg eller som bor här och är pensionärer fast de är skrivna någon annanstans. Precis. Till exempel den... på andra ställen har de. Nej, men och den diskussionen vi har haft också, för det är ju, vi hade en teori kring det här med varför det var så många landsbygdskommuner med besöksnäring som där de hade sämst, om man tänker att släcka bränder. Därför vi trodde också att det är väldigt många som vistas där under delar av året, så att man har heller inte den kapaciteten och den möjligheten att kunna bemanna upp egentligen då det behovet som finns. Och det är ju också ett skärgårdsproblem, som sagt, i att det vistas fler där som inte är skrivna där, vilket innebär att resurserna finns inte. Man räknar på något vis inte med kanske att det är väldigt många människor som befinner sig där. Och som ni säger också, att fågelvägen kan det vara jättenära, men om man tar sig landvägen eller sjövägen då, så kan det bli väldigt, väldigt långa avstånd. Och i liknande glesbygdsförhållanden egentligen så. Det måste man också ha med sig i det här. Och den diskussionen... Det tycker jag du sa väldigt bra. Nej, men det tycker jag du sa väldigt bra, att i alla fall regionen, jag tycker regionen och kommunen, de pratar hela tiden om de som är skrivna här, men egentligen borde det handla om vistelse, alltså folk som vistas under året. Alltså så borde man tänka och ta reda på
fakta. För det är ju faktiskt så det är. Och folk som vistas här kanske 10 månader om året eller så, de kanske också blir sjuka eller behöver service och sådär. Och det är ju hela Sverige känner man att oftast vistas folk mycket mer än de som verkligen är skrivna på platsen, så att säga. Mm. Ja, det var det och jag tänker att ja, det var väldigt klokt inspel och det ger oss möjligheten att också kunna diskutera ett nytt webbinarium där vi pratar om det kommunala skatteutjämningssystemet och hur vi finansierar välfärd i Sverige. Men det blir ett helt nytt seminarium som jag och Josefin kanske lovar att vi ska genomföra någon gång. Med det så vill jag då här idag tacka så hemskt mycket för att ni har deltagit. Ett stort tack till Rickard också speciellt som gav en väldigt bra inblick och detaljkunskap på en nivå som vi inte har. Men som också tycker jag bekräftar den bilden vi har men också nyanserar att det måste organiseras på olika sätt för att just möjliggöra det här. Exempel på när man har gjort förändringar i organiseringen som faktiskt gör skillnad på riktigt och man blir en grön plupp istället för en grå eller vad nu de dåliga kommunerna var. Jag hoppas på är att ni såklart läser våran balansrapport, att ni läser våra andra rapporter och att ni tillsammans med oss fortsätter att försöka göra skillnad så att just hela Sverige kan leva och i det här fallet också känna sig trygga. Med det så tackar jag allihopa som har varit med här idag och vi säger då på återseende. Tack så mycket. Hejdå, tack så mycket.